Alltså jag minns ju första mötet oerhört tydligt. Jag minns var vi hade bestämt träff utanför Stadsteatern, som den hette på den tiden, vid den här fontänen som är både eld och vatten. Och där kommer Bo i en kamelfärgad Ulster. Och sen går vi bort till deras övningslokaler borta i lilla gula paviljongen. Och så kommer jag ihåg att han liksom testade lite min musikalitet. Så där rent allmänt, lite intervaller på pianot. Och så frågade han, kommer jag ihåg, har du en trumpet? Så fick jag ju stolt visa upp den här gamla tjeckiska hoptejpade saken. Så sa han, röker din pappa, sa han. Ja, det gjorde han på den tiden. Ja, då kan han ha den som askkopp. Tänk på det också när du skriver melodier kanske. Att du utgår ifrån mittenregistret någonstans. För en unge som är 7, 8, 9 är det absolut inte svårare att börja där istället för att börja där. Om läpparna är ihop alltså. Och det var väldigt försiktigt när du visar, så du verkligen visar på det sättet, så du inte tutar på det sättet. Försök få med i din egen övning någon form av, gör precis samma sak som sist här. Ja, jag har ju aldrig gjort någonting annat än spela trumpet, måste jag säga. Jag började ju redan tidigt förstås i skolorkester. Och sen så blev jag militärmusiker och var det i 7 år. Och kom in på Musikaliska akademin, som det hette då, Musikhögskolan i Stockholm. Och gick där en tid. Och sen så fortsatte jag mina studier i Köpenhamn och i Paris och Chicago. Och i Paris så gick jag för en man som heter Pierre Thibault. Och i Köpenhamn så gick jag för en man som heter Knut Hoalt. Och jag har varit i MSO, Malmö symfoniorkester, sedan 1962 till jag gick i pension. Det är ungefär 7-8 år sedan nu. Bo Nilsson är en väldigt duktig lärare. Han har en väldigt stor erfarenhet och han har fått fram en massa duktiga trumpetare runt om i hela världen. Han har en otrolig förmåga att jobba med det fundamentala i spelet. Han har väldigt koll på grundteknik och jobbar mycket med det. Och det tycker jag är bra, för att det är just kärnan i en spel som är det viktiga. Oskar, ja. Han var så lycklig över lektionen om han spelade på Haydn med dig. Ja. Han sa det var toppen. Ja. Han gjorde fina framsteg med sin tyska trumpet. Med lite mörkare klang. Och den här trumpeten man har fått av mig, den är jättebra. Jag har spelat Haydn på den många gånger. Okay. Så att den funkar jättebra till det. Ja, det var kul. Ha det bra.
Ja, att jag började spela trumpet var ju egentligen en fullständig slump. Alltså det fanns inte musik i familjen överhuvudtaget. Det var helt enkelt så att min pappa var ute kvällen före julafton och undrade vad han skulle köpa till 8-åringen. Och gick förbi Anderssons musik. På den tiden fanns det musikaffärer med instrument mitt i stan. Och där hängde en trumpet och han drog sig till minnes en konsert med Louis Armstrong. Kanske 10 år tidigare, ytterligare någon gång på 50-talet som han hade varit på. Jag tänkte att ja, men en trumpet är väl bra. Och så gick han in och köpte trumpeten och den blev jag jätteglad för. Och så ville jag ju spela och då frågade de i affären helt enkelt vem kunde tänka sig att ge undervisning på trumpet. Och så ja, det finns en ung man här i orkestern, Bo Nilsson, hör med honom. Så där avgjordes mitt liv kan man ju säga. Ja, Håkan kom ju till mig när han var 8 år. Och han gick hos mig i 8 år. När han var 12 år så bestämde jag faktiskt, jag talar inte om det för honom eller för någon annan, att han kunde bli solist. Därför jag såg att han hade den typen av personlighet som ska till för att verkligen bli en solist. Alltså. Han kan i sitt inre ha bestämt sig vad just den här trumpeten ska passa för. Och det kan väl kanske ibland vara lite farligt. Han hade rätt typer av föräldrar med rätt typ av bakgrund och han var enda barnet. Så han hade en rätt typ av egoism. Och jag kunde sparka honom lite hårdare än jag kunde med en del andra. Jag hörde snarare på omvägar så här att han tyckte att just Mattias var den naturliga begåvningen medan jag nu kommer att bli en ganska bra lärare eller någonting sånt. Och jag blev skitförbannad. Och det kan ha varit en drivkraft bara det att jag blev skitförbannad. Men visst, det gjorde han kanske. Jag har ingen aning. Men det märkte jag inte i så fall. Men jag hade ju som sagt inget jämförelsematerial. Och själv så var det väl så att när de där drömmarna hade jag ju. Från att jag hade hört Maurice André och så hade jag ju de drömmarna. Det ska jag inte sticka under stol med. Även om inte han var kanske den största talangen rent trumpetmässigt så. Men han gav sig ju fan på rent ut sagt att han skulle bli bäst. Tjena Oskar. Tjena Bo. Du hade ju för det. Just det. Ska vi tvätta det lite grann kanske? Oskar, hur är Bo som lärare? Han är en sån som gör väldigt mycket för sina elever. Det finns nog ingen som har någonsin gjort. Någon utomstående från min familj. Alltså som inte hör till familjen som har gjort så mycket. För mig faktiskt. Så det kan inte beskrivas. Det är svårt att sätta ord på det. Du kommer ju ganska långt bort ifrån också. Ja visst. Men jag är inte den enda. Det är väldigt många som kommer en lång väg för att söka då hjälp. Nej, Just det här att han har fostrat Håkan Harderberg måste ju kännas lite extra också för er som är elever. Absolut. Så Håkan är vår lärare också. Liksom, så det trumpettraditionen i direkt nedstigande led. Så det är väldigt roligt. Ja, den här är ju rätt speciell. Och det här är också en prototyp. En G-trumpet. G-trumpet. En G, ja.
som jag använder i hela del i orkestern faktiskt. Bolero spelar du väl på? Bolero spelar jag alltid på den. Ja. Det här är ju faktiskt ett bra instrument. Ja, Till den. intonationsmässigt så var den också jobbig. Men jag ville ju att Yamaha skulle göra den här typen av G-trumpet. Va? För den låter inte som piccola. Nej, just det. Men det här är väl inte Yamaha Leadpipe? Nej, det är det inte. Det är väl en Blackburn? Det är en Blackburn. Och Blackburn gjorde den till mig. Just det. En jättebra leadpipe. Tung. En jättebra faktiskt. Vad har det inneburit för din egen karriär just att du har fostrat en av världens bästa trumpetare? Ja, naturligtvis har det betytt mycket för mig. Det är klart. Nu är det ju så att Håkan har ju också framhävt i intervjuer och annat så i media och så att han har gått för mig och att det har naturligtvis gjort att andra också sökt sig till mig. Det är klart, absolut. Sen var det också mycket tydligt från början, alltså att det var inga små kortisar på 10 minuter eller en kvart så här lektionerna, utan de var från början en och en halv timme eller så där. Och det var ju till och med så att mina föräldrar kanske satt med några av de första gångerna, men det orkade de inte sen. Alltså, och det var intensivt från början. Det var viktigt och det var engagerat och det var intensivt från allra första början. Så det var väl säkert del i det som gjorde att jag blev så gripen, helt enkelt. Hade du spelat någonting då överhuvudtaget eller var du helt... Ingenting. Alltså det finns små efterkonstruktioner, tror jag, mera att jag tyckte om sådana här leksakstrumpeter och så. Men det är ingenting som jag kan säga att det var... Och jag hade inte spelat någon blockflöjt, jag hade inte spelat något piano eller så alls. Utan det var min första kontakt med musik, och det var också definitivt den första kontakten med konstmusik. Och det kändes också mycket tydligt att det var just den ådran från början. Att det inte var jazzen eller det var... Och några år senare så ville jag ju gärna spela med i någon liten blåsorkester och så. Men det var rätt så strängt. Det fick jag göra endast med mycket stora förbehåll från herr Nilsson. Los Angeles. Ja, jag har ju varit mycket i Los Angeles och i USA överhuvudtaget. Jag studerade i Chicago också, Illinois. Och det måste jag säga att det passade mig nog bättre egentligen, det klimatet där. För det påminner väldigt mycket om skandinaviskt klimat i Illinois alltså. Ja, ju precis. Det var därför alla svenskarna hamnade där. Ja, just det. Ja, det var ju så att jag började i en skolorkester i Enskede. Och då var det så här att de hade inga instrument till mig. För skolan ägde ju faktiskt en del instrument. Men de hade ingen trumpet eller så här. Och jag fick prova lite grann på en kornett, tror jag det var. Och jag gick dit varje dag i 3 månader. Varje dag gick jag dit
Och den här mannen som hade skolorkestern, som hette Ivar Wiener, han var också pensionerad från Flottans musikkår i Stockholm. Han tänkte att den här jävla ungen blir jag inte av med, så lika bra vi köper in ett instrument. Så de köpte in en trumpet faktiskt, och så jag började. Det blir givetvis så från början att en så engagerad och intensiv lärare och också duktig trumpetare som Bo var, så blir ju han den första stora förebilden givetvis. Och sen följde det sig så lyckligt att jag hade nog inte spelat mer än i 1 år eller 2. Så kom Maurice André till Helsingborg och spelade med Helsingborgs symfoniorkester. Och vi åkte upp, jag och mina föräldrar, och lyssnade på detta. Och det var ju också en uppenbarelse givetvis att se att så här kunde man ju också göra. Skulle du kunna spela in mitt rep? För jag vill lyssna sen. Okay, men du kan bara ställa den när du sätter igång. Men man sätter på den där. Sen om det är inte mig för fan. Nej. Om det är kamera på, då går du in i meny och stänger av kameran. Off. Ja, och sen rec. Hur känns det liksom att ha mentor och fostrat så pass många bra trumpetare som du har gjort? Ja, det känns ju jättebra naturligtvis. Nu får jag säga att när det gäller Filip, om vi pratar om Filip, han är ju så speciell, så där måste jag säga, jag har ett väldigt gott öga till Filip. Alltså. Bo Nilsson är... Ja, han är nog en av de snällaste människorna som finns faktiskt. Som lärare är han stenhård. Jag kommer ihåg när jag och vi var 2 som började samma år i Malmö. Och vi hade en hel dag hos Bo. Alltså inte tillsammans utan en och en. Där han skulle gå igenom en hel dags övning, ett program, vad man gjorde. Och det var ju hur mycket som helst. Men vi hade inte en enda sak gemensamt som vi kunde öva tillsammans. Så specifik är hans undervisning. Han har varit över hela världen och träffat massor med kända pedagoger och plockar och tar och anpassar till varje elev. Och sen när jag träffade honom första gången gav han ett väldigt buttert intryck. Men när jag satt där på den här hela dagen hemma hos honom, helt plötsligt kom hans fru in med kaffe och kakor och så lyste han upp och var men älskling, är du här? Och så gick han och kramade om henne och man förstår att han är en oerhört genomgod och snäll människa som tar sitt arbete på största möjliga allvar. Den här bilden som man tittar på här, när Håkan och jag är på tv där. Håkan är ju 17 år. En 17 på den bilden? Ja, en 17 år, ja. Hur kom det sig liksom att ni spelade den där konserten? Ja, det var ju så här. Sixten Nordström, som jag var tillsammans med häromdagen faktiskt på Musikhögskolan.
Han frågade plötsligt mig om inte vi kunde göra någon grej där. Och då så sa jag, Håkan och jag kan spela den här. Och det gjorde vi då. Så det var så det kom till. Och för det här programmet alltså, som Sixten var väldigt involverad i. De som spelar för oss ikväll, det är läraren och hans före detta elev, Bosse Nilsson och Håkan Hardenberger. Det är på Stadsteatern alltså. Och så Okokamo. Det är... Mycket tidigt kom drömmar, och var de börjar, hur de startar, det kan man ju inte riktigt vara säker på. Men du vet, man skriver ju sådana små skrivhäfter i skolan, och jag tror nog att det var andra, tredje klass så har jag ritat en trumpet, och så skriver jag mycket naivt att min lärare säger att jag kan bli en bra trumpetare, så det ska jag bli. Och jag har fortsatt i de naiva spåren. Hur viktigt tror du det är för unga människor att ha drömmar och målsättningar och sådana här saker för att man ska utvecklas optimalt? Jag tror drömmarna är oerhört viktiga. De är väl på något sätt en av grundpelarna i alla fall. Sen är ju också att tidigt upptäcka kärleken till själva arbetet kring det. Och det var ju någonting som jag verkligen lärde mig hos Bo. Alltså att tycka det där var kul. Det där som är slit, det där som är timme ut och timme in. Att liksom verkligen njuta av det. Det är ju lika viktigt som drömmen. För där i ligger ju verkligheten. Och just det där att känna redan som 8-åring att det här är ingenting som tar slut om jag uppnår en viss nivå, utan då är det bara ett steg till. Det där har ingen ände. Det där är oändligt. Och som sen min nästa lärare, Pierre Thivot, mycket klokt sa, att en livstid räcker inte för trumpeten. Sen så ville jag studera barockrepertoaren mer. Och då sökte jag upp Edvard Tarr, och det var faktiskt på en kurs utanför Göteborg. Och då, och det var 1971, då frågade Edvard Tarr mig om jag ville spela mer i ensemble och så. Så från 1971 så spelade jag dels i någonting som är Edvard Tarr Brass Ensemble, som vi kallar Edvard Tarr Ass Ensemble. Och sen spelade jag också med honom i en trumpetgrupp. Och vi reste runt faktiskt överallt. Det var i Japan och lite överallt. Europa runt och så här. Så det gjorde jag väldigt mycket. Och sen spelade vi i ensemble också. Både kvintett och större ensemble, 4 trumpeter och 4 tromboner. Jo, Maurice André, han stannade på ett ställe i Tyskland. Och så var det en skog in till raststället där. Så han gick in i skogen och skulle öva. Och satte igång och öva. Och efter en stund så kom det en rasande jägare till honom.
och skällde på honom. Och då var han hade ju skrämt alla djuren i skogen som jägaren skulle jaga naturligtvis. Så att Maurice han blev verkligen utskälld. På något sätt måste Bo ha varit duktig på att förmedla den här kunskapen att gör du de här tråkiga övningarna eller det här så kommer det resultera i något mycket bättre. Att du förstår liksom sambandet mellan övning och framgång. Oh ja, och han var ju... Han är som en blodigel eller en pitbullterrier. Alltså han biter sig fast och den här intensiteten och just kring hantverket. Att man förstår, att jag förstod som 15-åring när jag skulle för första gången då spela hummel med orkester. Att jag begrep att det var ju inte genom att spela hummel hela dagarna lång som det här blev bra. Utan det var ju om jag gjorde min Armand och min Clark och så vidare så blev det ju lättare att spela hummel och göra så som jag ville. Den kopplingen gjorde jag mycket tidigt. Och det var, jag kommer ihåg också hur min pappa liksom så här lite konfunderat frågade Bo, men ska han aldrig spela någon melodi? Och då hade jag väl spelat övningar i kanske ett år. Ja då, sa Bosse. Så skrev han in i mitt övningshäfte om min pappa. Och det var väl den första låten jag spelade då. Men och jag tror det har satt sig också som en grund i hur jag övar. Jag övar på ett sätt att jag längtar efter melodin. Jag längtar efter det uttryck jag ska hitta. Men jag sitter ju inte i övningen och uttrycker mig. Utan det blir hela tiden någonting som går på sparlåga så här och så utvecklar man det där. Och sen så när man väl sen spelar så släpper man loss. Dels så övar jag faktiskt jättemycket. Och sen som sagt så har jag ju kontakt med så många musiker världen över faktiskt. Och det tycker jag är väldigt inspirerande förstås. Men det är klart att jag saknar den aktiva delen så tillvida att stå på scen, att göra en solistgrej eller sitta i orkestern med någon jättebra dirigent. Det är absolut saknar jag. Det gör jag. Här är den här konserten då som orkestern gjorde för mig när jag fyllde 60. Jag fick bjuda in vilka jag ville. Och de som jag bjöd in, det var ju de som arbetade som solister. Niklas Eklund, Edvard Antonsen och Håkan förstås. Men sen så spelade vi Janáček Sinfonietta och då var det 14 stycken trumpetare. Varav 7 var mina elever tidigare. Har du tydliga minnen alltså från de här konserterna? Liksom? Jag måste erkänna, jag har inte riktigt det. Och däremot har jag minnen från den där konserten. Det sitter en affisch där. För Pascal Rocher, som är pianist, han är solist den här veckan med MSO också. Och han och jag var solister tillsammans då. Och det var 1976. Han var ju på uppgång då. Och det var väl förmodligen jag också, skulle jag tro. Men den har jag minne av. Och för jag spelade Telemann-konserten som aldrig hade spelats i Sverige då. Ja, och den gör legato där. Alltså, och trumpeten klingar ju jämfört med alla andra instrument väldigt tidigt.
Sen har du Bos bästa sidor. Det var någon annan som uttryckte det häromdagen så väldigt bra. Han är hos eleven. Han är verkligen hos eleven. Han är ju den optimala lyssnaren och han ger aldrig upp detta lyssnande. Och han vägrar acceptera att någon säger, ja men inte ska väl jag. Och han var i mitt fall, jag gissar att jag hade ett visst mått av begåvning från början. Men han var väldigt klok i det, i att jag gick liksom inte omkring och tänkte på det hela tiden. Han framställde inte mig inför mig själv som en väldigt begåvad liten pojke. Och han ville inte heller själv liksom dra någon form av nytta av det. Alltså att jag skulle då visas upp på cirkus. Utan jag fick i lugn och ro utvecklas. Och man kände liksom hela tiden att man hade ett, som han alltid uttryckte det, ett rikt arbetsfält framför sig. Och såg lusten i det arbetet. Det tycker jag är hans absolut starkaste sida. När det gällde Håkan så var det ju faktiskt så att det var inget kompisförhållande, det var snarare en son-far-förhållande. Och det har ju också hans pappa sagt. Faktiskt att, ja men du har ju lika mycket pappa för Håkan som jag har varit egentligen. Och jag får säga att jag tyckte aldrig det var svårt. Utan jag skulle bestämma vissa saker, tyckte jag. Och gjorde det också. En lärare blir ju alltid en sorts förebild. Någon extra pappa. Så där har jag aldrig behövt eftersom jag har en alldeles fantastisk pappa. Men man får ju, jag brukar uttrycka det som så att det finns vissa människor som liksom blir en sorts hiss i livet. Man tar hissen med de här personerna och de för en uppåt. Och då var väl definitivt så att Bo var den första sån utanför familjen så att säga. Som verkligen hade en enorm påverkan. Och sen så går man av på en våning och sen så tar man hissen med någon annan i en del år. Och det blir såna här viktiga lärarfigurer och sen blir det också viktiga vänner och jag tror väl alltid att jag har, det får väl Bo svara på, men jag har nog alltid behållit liksom respekten så och han är väl alltid min lärare. Jag har lagt ner så mycket tid och energi på min verksamhet. Så tyvärr, idag så har jag ingenting annat intresse. Jag är väl nästan den enda, eller en av de få, som inte spelar golf på Näset. Men det gör jag faktiskt inte. Och aldrig gjort. Och aldrig intresserat mig heller. Men idag kan jag ju se att det hade varit bra att ha någon form av hobby. Hade haft någon form av hobby genom livet som jag kunde ta upp nu när jag går i pension helt och hållet från musikhögskolan och så. Men det har jag faktiskt. Du får skaffa dig något. Ja, jag får väl göra det. Och jag har haft folk som har sagt, ja men bull och allt möjligt. Och, nej. Det känns ju som det slutliga. Jag vill spela boll eller bridge. Ja, liksom. Ja visst. Nej, det vill jag inte. Så jag sitter med min jäkla Clark och kämpar.
75-6 någonstans så anordnades det en stor kongress i Montreux. Alla de här International Trumpet Guild och Horn Association och trombon och tuba, alltså alla brass, en stor kongress i Montreux. Och alla skulle vara där. Och Doc Schitzer skulle komma ut från Sovjet en av de få gångerna han gjorde det. Och absolut alla skulle vara där. Utom Maurice André. Men alla andra. Så att dit måste jag ju åka, sa Bo. Och det vill jag ju verkligen. Men han skulle ansluta, han var på gig någonstans, så han skulle ansluta med bil. Men jag bokar ett hotellrum, sa han. Och så ses vi i Montreux och så bokade vi en flygresa. Så jag flyger ner och lyckligtvis så var det någon annan på planet som skulle dit och sådär. För att när jag kom till Montreux så inte var där bokat något hotellrum. Men jag fixade det där. Och då var jag väl kanske 14-15 år, beroende på när det var. Och med hjälp av de här, det var inte så att jag var alldeles till råttorna. Men jag fixade det där. Och då såg väl kanske mina föräldrar att det var inte så farligt att släppa mig till Paris något år senare. Eftersom jag liksom fixade en sån situation. Och sen var det ju alldeles fantastiskt att träffa alla de här. Och också se då den respekt som Bo hade hos alla de här. Jaha, du står för honom, ja men det och så här. Och se honom, då spelade han där med Ed. Och det kändes också viktigt, för det kändes ju som att mina investerade år, jag hade här är rätt. Det var häftigt. Ja, det här är ju en prototyp egentligen. Piccolo-trumpet, en Yamaha piccolo-trumpet som jag testade för Yamaha också. Inte bara jag förstås, det var ett antal personer i Europa och USA som testade. Jag testade piccolo-trumpeter och C-trumpeter. Jag sitter där med min jäkla Clark och Alban eller vad det nu är och jobbar med det. Och har förstås idén, även om jag vet att jag inte kommer att bli bättre. Det är klart. Men jag har fortfarande den inställningen till själva övandet att jag måste bli bättre och bättre. Så att jag känner när det gäller åldrandet så tänker jag inte så mycket över det faktiskt, överhuvudtaget. Utan jag övar och jag jobbar som vanligt alltså, som jag alltid har gjort. Jättekul att se faktiskt. Vissa ögonblick så tänker jag, ja men vad fasen, jag är 74 nu. Och
det är egentligen dags att lägga av. Men så tänker jag, nej, vad jävla kul att folk fortfarande vill ha mig och att det är så jävla roligt. För det är det faktiskt. Och när jag kliver in i den rollen och undervisar så tycker jag det. Så spelar det ingen roll om jag är 74. Jag känner mig ändå som 25. Det gör jag. Okej. Då ses vi imorgon. Klockan 10. Ha det riktigt bra nu.